Risgrynsgröt och bacon till frukost. Nämen. Fortfarande på den här. Det inte vara äggsmak på. Over bacon och risgrynsgröt, det går inte. Mikro. Пути. Snabbare. Ja, vad är det för bitum? Thank you.
Mikro. Jag misstänker att det är dålig bacon som finns delen. Look at the bacon! Look at it! It's bacon! Byta vinkel kanske. Den här är bra.
Det här blir bra. Matar du Lydia? Amen. Inte helt fel. Inte tokigt här alltså. Jag undrar ifall det vore bättre med tärnad bacon.